Tänker du på? Inget. Thank you.
den gruppen. Tänker du på? Inget. Vad tänker du på? Inget. Vad tänker du på? Vad tänker du på? Inget. Vad tänker du på? Inget. Vad tänker du på? Vad tänker du? Nej, Thank you.
Vad tänker du på? Vad tänker du på? Ingenting. Vad tänker du på? Inget. Vad tänker du på? Vad tänker du på? Ingenting. Vad tänker du på, Monica?